Sweden. Idag ska vi testa en IPA som är från Jämtland. Det är en pale ale. Även om det står IPA, men det är en pale ale. Så här ser den ut. Ja, men jag kommer ju lägga upp en bild på den sen. Man kommer se ändå vad det är för någon. Vi ser om det står någonting om den. Den är från Jämtland i alla fall. India, PA. En IPA. Alltså en jävla liten text. Som kombinerar det koloniala ursprung med den amerikanska versionen genom att använda brittisk kornmalt och amerikansk humle. Används brittiska kornmalt och amerikansk humle. Smak, humle, arom, tydlig beska och ljus sirap. Doft, torkad aprikose, torkad aprikose, örte och mandarin. Den här ligger på 5,5%, 33 centiliter. Jag kommer i alla fall lägga i beskrivningen. Om ni går in på videoklippet så kommer det stå på anteckningar där. Lite mer om det. Eller mer om den, just den ölen. Ja, den är väldigt fin. Kapsyl, JP. Nej, jag har inte så mycket att titta på. Men nu börjar vi. Jag fick förresten ett glas i present nu när jag fyllde år. Det bästa laget i hockey. Björkelöven. Och jag kollar på matcherna här. Nu i andra perioden står det 2-1 till Björklöven mot ja, det är skitsamma vad de spelar mot. Det kan ni ju ta reda på. I alla fall. Så sätter vi igång då. Och så här ser den färgen ut på den. Ni ser att jag har gjort en skylt här som jag har gjort. Jag kommer att framöver göra en lite specialstudio när jag gör mina videoklipp. Och det blir ju här inne i mitt vardagsrum. Ner i hörnet där nere. Så kommer den här skylten sitta mycket bättre än vad det gör nu. Så ni vet det. Det kommer kanske komma upp i nästa klipp. Det nya stället där jag gör mina filmer och redigeringen. Kommer det inte i det så kommer det i klippet därefter. Jag försöker lägga ut minst ett klipp i veckan, ett videoklipp, minst ett i veckan. Och den hade en tydlig beska, men inte så kraftig ändå. Lite sötma, mer beska än sötma. Och så här rund i
rund i smaken. Ja. Och den här IPA ska jag nog köpa, fortsätta köpa. Den var god. Jag brukar dricka en annan svensk IPA. Men den ligger ju på 5,8. Denna ligger så här 5,5. Det är lite mer mitt emellan där. Så det är lagom alkoholhalt på denna. Jag vet inte vad den passar till för mat. Om den passar bara till att typ svalka sig om det är varmt en sommardag ute eller vår. Ta en sån här kall som här. Men inte för kallt kan inte IPA vara, tycker inte jag. Så här medelkalla. Så sagt var. Ni som inte kanske känner till hockey och så. Björklöven, de är från Umeå. Så, skål på den. Mitt fina glas. Ska vi sätta ett betyg på den då, tycker ni? Av 5 så får den en 5. 5 av 5. Och detta klipp kommer att bli lite kortare. Så som att jag ska kolla på hockey. Jag ska kolla på Björklöven. De spelar sådana där semifinalplatser och vinner de här bästa av 7 så går de upp och spelar final. Och vinner de där så går de direkt upp till SHL. Och det hoppas jag. Men annars alltså syns vi i nästa videoklipp. Och var rädda om er i dessa tider. Och håll avstånd. Tänk på att det står utanför livsmedelsbutiket står det att man ska gå en per hushåll. Och då gäller det vad jag fattade som att man kanske kan ha med sig sitt barn men inte två vuxna. Och jag har sett väldigt många som gör så att de går två och tre. Ingen ska man inte säga, men det är inte många som följer det. Och, men som sagt var, vi får runda av här då. Glöm nu inte att kommentera, gilla och prenumerera. Jag heter Igan Vicky Sweden. Så syns vi i nästa klipp. Och det är så bra. Just nu förresten, om du säger, har jag 39 prenumeranter. Jag har gått upp en prenumerant. Väldigt bra. Fortsatt så. Glöm nu inte att prenumerera. Så syns vi i nästa klipp.